Jag ska väl komma med en liten erbekännelse, och det är att jag är inte speciellt bra på Mario Kart. Jag tycker vi kör random. Och sättet jag fick det här spelet på, för jag fick det faktiskt, jag köpte det inte på det viset i alla fall, är faktiskt lite underlig. Jag var på väg hem från jobbet och webbhallen hade något jubileum. Och då hade Huawei en tävling där man skulle racea i något bilspel. Jag vet inte ens vilket bilspel. Men i alla fall, det där bilspelet tyckte att man skulle specialanvända en speciell attack. Och medan man använde den så gick spelet i slow motion. Men tidsberäkningen gick inte i slow motion under tiden. Och när jag såg det så körde jag helt enkelt mina två rundor som man fick göra utan att använda den. Och då blev min tid så mycket bättre. Och då vann jag, fick jag reda på under en lägenhetsvisning den kvällen, 3000 spänn på webbhallen. Och de pengarna använde jag i princip till att köpa allt det där från webbhallen. Allt krimskrams, alla små grejer som jag inte riktigt köpt tidigare. Hörlurarna jag har på mig kommer därifrån. Mario Kart och Super Mario Odyssey kommer därifrån. Så vi ligger 10 därför att jag har uppenbarligen... Ja, jag har nästan glömt bort kontrollerna också. Det är ju jättebra att man inte har spelat det här på så pass länge. Att man knappt kommer ihåg kontrollerna. Vi får helt enkelt se om 10:e plats duger för oss. Eller om vi... Whoops! Fast där hade vi tur som hade en av de där svamparna. Därför att de visade sig vara en blessing in disguise. Så vi kunde gena över där. Och 7:e plats är så jäkla mycket roligare än att... Och där kom det blåa skalet. Sådär ja. Allt att mobba någon annan finjävel. Så. Vi ligger på 6:e plats, vilket är mycket bättre. Så i alla fall, jag köpte allt det där krimskramset jag alltid ville ha på webbhallen. Och det gick bra. Och sen så några månader senare så träffade jag faktiskt en ny bekant via Mario Kart. Vi träffades via en dating-site och... Vi kom in på att vi båda var tävlingsinriktade. Och på skämt så skrev jag någonting om Mario Kart. Och då slutade med att ja, men skulle inte jag då komma över och spela Mario Kart, så skulle vi se vem av oss som faktiskt var bäst. Fan också Bullet Bill. Det gjorde jag. Och det visade sig vara starten på en väldigt fin bekantskap. Framförallt eftersom jag fortfarande hävdar att jag vann med 2-1 i matcher den gången. Sen så att det inte är sant, det är en annan sak. Utan jag skulle säga att det blev oavgjort. Och nu tror ni säkert att hon vann bara för det. Men det gjorde hon inte. Men det är ärligt så att man kan tolka resultatet som oavgjort. Därför att det var så pass jämnt sista vändan. Så att det faktum att jag vann med ett race spelar egentligen ingen roll. Ja, typiskt. Vi hade liksom en Buffalo Bill. Och ändå så kom vi inte bättre än sjätte, åttonde, nionde plats. Som sagt, jag kan vara bättre på Mario Kart. Men jag måste ändå säga att åttonde plats ändå är bättre än vad jag hade väntat mig. Sen så är det så, jag vet inte om jag har den bästa racen man kan tänka sig eller whatever. Men jag bryr mig inte riktigt om det. Ja, jag tänker köra N64 Rainbow Road bara för att det kommer störa någon. Men i alla fall, Mario Kart är för mig det där spelet som jag har liggandes i lådan väntandes på andra människor. Därför att Mario Kart är inte kul att spela mot datorn. Datorn är
väl så att antingen så vinner du eller så vinner du inte. Och det beror helt på vilken svårighetsgrad du har ställt in på. Om du inte har ställt in det på någon av de svårare, men då kommer du ha det lätt. Och Mario Kart ska inte vara lätt, men å andra sidan, Mario Kart ska också vara det där spelet där du kittlar personen in till dig i soffan för att kunna vinna på det viset. Jag menar, det är ju det enda rätta sättet att spela Mario Kart på. Sen att online-läget faktiskt inte är helt fel, det är en annan sak. Men en annan sak som jag tycker är lite underhållande, det är faktiskt det faktum att jag tycker att, jag vet inte om det är någonting jag gör fel eller om det är helt enkelt så att jag väljer skräpkombinationer varje gång. Men jag har den här konstiga förmågan av att inte riktigt köra lika fort som alla andra. Ah, typ, nu missade vi den där bara för det. Oj. Sen så måste man också ge Mario Kart det här. Det är ett av de snyggaste racingspel som finns. Alltså, jag skiter i estetiken i Need for Speed eller Grand, eller vad fan de andra spelen heter. Jag är inte sådär jätteinne på race. Hur fan hamnade vi tvåa? Ah, ja. Det kommer inte vara tvåa väldigt länge till, så det... I'll grant them that. Uh-oh! Ah, typiskt. Hård konkurrens här. Okej, då fick vi två stycken bonusar där. Och vi fick precis de bonusarna vi behövde också. Lite gas in our ass. Ah, fan också, vi körde rakt in i en bomb, vilket kanske var mindre lyckat. Nej, men som sagt, alltså estetiken i Mario Kart är så jävla fin. Alltså nästan alla. Ah, fan också. Vi kom bara på 11:e plats där. Så vi förlorade poäng på det. Det var surt, men egentligen inte mer än vad jag hade väntat mig. Vi ska se om vi inte kan bygga om vår kart medan vi faktiskt väntar. Jo, det kan vi faktiskt. Vi fortsätter att köra Cat Peach. Men jag tycker nog att vi kör... vi kör en ubåt. Rymdpop åker ubåt. En blå ubåt kan vi ju ta. Ja, Sunshine Airport. Snälla, Sunshine Airport. Sunshine Airport är faktiskt en riktigt jäkla vacker karta. Så den kör jag med glädje faktiskt. Typiskt. Vi får se om vi kan ta igen lite saker. Okej, då får vi se om vi fungerar bättre med Subskippers lilla Angry Sub. Lite kul att de har lagt in Excitebike-spåret här faktiskt. Men är det någon karta som jag förväntar mig att jag kan tänka att bli varvad på, så är det ju den här. Men den är också okej. Väldigt straightforward av andra sidan. Jag vet inte om det är tänkt att man ska använda just de där, men...
Yahoo! Ja, fan också, bara för det så fick han en bullet bill. Wow! Där lyckades vi ta in lite. Snälla, ge mig en boost till. Ja, tack! Fan också! Men kan alla sluta mobba mig här? Det är jätteelakt. Alla mobbar mig. Två skal på raken gick på mig. Och det är jätteelakt ju. Ah, fan också. Jag tror vi kan skydda oss själva från 11:e platsen, men inte från 10:e platsen. Vi förlorade 4 poäng på det också, orättvist. Vi kan ju pröva att köra som Donkey Kong med samma kart, så får vi se om det fungerar bättre. Sunshine Airport vill jag spela. Kom igen, Sunshine Airport. Det är inte ett svårt val, det är en bra karta, snälla. Som sagt, av alla kartorna i Mario Kart så är faktiskt Sunshine Airport nog en av mina favoriter. Jag är väldigt förtjust i den kartan. Nej! Bara för det så fick vi en skräpkarta. Då får vi se om Subskippers ubåt fungerar bättre. Antagligen så kommer vi åtminstone vara mer stabila. Vi kanske inte är snabbare, men så länge vi är någorlunda mer stabila mot kollisioner så borde det vara fördelaktigt. Så det är en av de där sakerna som gör att man spelar Kong. Om jag kommer ihåg min teori inom det här spelet är rätt. Alltså egentligen så borde jag bara välja en karaktär. Och så borde jag spela uteslutande med den och den kombinationen. Framförallt är det så att om jag som känner att jag blir väldigt ofta avkörd eller motsvarande. Jag borde ju ha hög acceleration på min kart. Därför att om jag inte har hög acceleration på min kart, så kommer det alltid ta mig längre tid att komma igång igen sen. Sådär, det gick ju bra. 8:e plats i alla fall. Ah, fan också. Alla som skickar sina gröna skal bakåt är idioter. Ja, vi svängde lite för tajt där alltså. Det borde vi inte ha gjort. 6:e plats. Vi får hålla koll bakåt så att stjärnan där inte. Det är 5:e plats. Kanske vi kan ta igen lite här. Säger jag och blir säkert omkörd bara för det, men
Där, ta ett jävla bananskal din jävel. Okej, sjunde plats, åttonde plats. Kommer vi sluta på nionde innan allt det här är över om vi inte får en bra boost här. Kom igen, tre boost. Tack så mycket. Fan också, vi tog ut den där svängen på tok för mycket. Helvete. Jag visste att det här skulle hända. Jag har den jävlaste otur. Jag låg på plats 3 där. Jag hade kunnat återfå varenda jävla poäng jag hade förlorat. Men nej då. Inte fick jag det. Jag tänker pröva en race kombination till faktiskt. Och det är med... vi kör Baby Peach. Så kör vi... Oj, jag har tydligen fått... Kör vi... Nu valde jag Toad Harbor. Vi prövar liksom en väldigt, väldigt lätt... build. Så får vi se om det fungerar bättre. Jag vet inte om vi väntar på fler eller om vi kommer köra de här 7 bara. Det verkar som vi bara kör de här 7. Vi får se. Okej, det är i alla fall snabbare, men vi lär och vi kan svänga betydligt snävare. Men vi ligger fortfarande sist, därför att plats nummer 7 i det den här gruppen är att vara sist. Det är nästan så jag bara borde googla liksom best Mario Kart combination. Men å andra sidan, just nu är jag så faktiskt inte missnöjd. Därför att vi har duglig acceleration. Och framförallt så svänger vi väl. Det sagt, det går inte bättre för oss bara för det. Alltså det hade nästan känts bättre om vi hade blivit bortkörda av hel... Ja, nu blev vi det bara för det, men... Ja. Det hade nästan känts bättre om vi hade liksom blivit varvade eller någonting sånt. För då hade det i alla fall känts mer... Ja, vi har visserligen poppat en stjärna, men jag ser inte riktigt att vi har... Ligger i ett läge där den faktiskt kommer vara fördelaktig. Sen tvingades vi in till innespåret av spårvagnen också. Vi ska se om vi åtminstone inte kan komma före den där förbannade norrmannen. Vi kom inte sist i alla fall. Det var ett varv till. Ja, typiskt. Bullet Bill, den tar vi. Jävla norrbagge, nu ska du få! Sådär, ja. Fan, rött skal på väg mot oss. Precis vad vi vill ha. Vi tar det. Fan också! Jävla... halvruttna vandaler! Så jävla nära!
så jävla nära. Ja, det får räcka med Mario Kart nu. Men tack för att ni hängde på. Och tills nästa gång så får jag helt enkelt bara se till att get good, som ungarna säger.